Hoj, vänner! På vänster sida står hojen med halvljus på och där gick extra ljusen på. Så man ser en stor skillnad jämfört med halvljuset på det här hållet. Cirka 150 meter bort var jag och börjar gå emot hojen nu. För att kolla om det då eventuellt skulle bländas dagtid. Men som jag ser det så kommer det inte att göra det och behövs ingen reducering utav ljusstyrkan på dagtid. På kvällen så sköts det ju med hjälp av halvljuset och helljuset, så det lyser när helljuset är på när jag bländar om till halvljus och slocknar om ju. Så att det här blir nog bra det här hörni. Nu är det bara att vänta på att man kan komma ut och testa och köra hur det ser ut också. Ha det gott vänner, hoj hoj!